är Nobina. Vi är med och förflyttar samhället varje dag. Med 12 000 medarbetare i 4 länder så är vi Nordens största företag inom kollektivtrafiken. Vi förenklar vardagen för mer än 1 miljon människor i Sverige, Norge, Danmark och Finland. Det gör vi genom att se till att de kan resa kollektivt till skolan eller jobbet, till sina vänner och aktiviteter. Både i städer och i landsbygd, till nästa hållplats eller hela vägen hem. Vårt löfte till våra resenärer är att de alltid ska känna sig välkomna och trygga hos oss. Oavsett vilken av våra tusentals bussar de åker eller var i landet de kliver ombord. De ska dessutom alltid få information som är betydelsefull för resan och kunna lita på att de alltid, under varje mil och varje minut, reser hållbart med oss. Vi utgår från människan och vad hen behöver och behandlar varandra och våra resenärer med vänlighet, omtanke och respekt för allas lika värde. Samtidigt jobbar vi också för att hitta nya idéer och lösningar för att framtidens kollektivtrafik ska bli ännu smartare och effektivare. För samhället, för miljön och för alla som reser med oss. För tillsammans förflyttar vi samhället varje dag.